välkomna till en ny video. Och inte vilken video som helst, utan nu är det dags för Shein-haulen. Shein, jag vet inte vad ni säger. Men här bakom mig har jag i alla fall 11 stycken klänningar som jag ska prova nu. Jag har inte öppnat dem eller tittat på dem eller någonting. Så att det är verkligen ett first impression från mig till er. Så, ja, jag tänker att vi håller inte på det, utan vi börjar. Så första klänningen kommer här. Tada! Första klänningen är den här. Det är lite fina armar, eller lite så här volangarmar, knäppning här och snörning. Den är lite längre bak, kortare fram. Den är inte genomskinlig. Eller lite kanske. Ja, den är lite genomskinlig här bak. Men nu vet jag inte riktigt hur det ser ut på kameran. Men lite genomskinlig kanske. Den är ganska lik. Jag klipper in här hur den ser ut på modellen. Ganska lik. Det enda är att den är lite väl kort här fram tycker jag. Det är liksom inte så långt ifrån. Men väldigt fin faktiskt. Ja, vad tycker ni? Materialet känns ganska så här tunt, luftigt. Jag gillar att det är ganska öppet här till så här varma sommardagar, inte för urringad. Och ja, en bra första klänning ändå tycker jag. Kommentera vad ni tycker. Nu kör vi nästa. Så här har vi nästa klänning. En grön klänning med volanger. Så här har vi lite volanger här vid bysten åt ena hållet. Knytning här och volang hela vägen ner. Perfekt. Alltså, den satt verkligen perfekt. Inte alls genomskinlig. Jag tycker att tyget känns lite så här varmt här. Det är lite så annorlunda material. Det är inte bomull och inte så här luftigt, utan det är ganska liksom, jag vet inte hur jag ska förklara. Men alltså ingen fara så. Superfin. Alltså jag vill bara förvarna att det är, jag har köpt 11 stycken klänningar och de flesta, eller alla skulle jag säga, är liksom i den här stilen som den här och den förra. Så lite lösa, lite mönstrade romantiska klänningar. Och ja, men 2 av 2 som ändå sitter bra och som är fina och inte alls liksom no fake typ, eller vad ska man säga. Vi kör nästa. Klänning nummer 3. Återigen omlott med volanger och en knytning här i sidan. Alltså så skön. Inte heller genomskinlig. De här axelbanden var justerbara, vilket jag gillar. Så det går att liksom dra åt dem lite till. Jag glömde säga den förra var också väldigt lik bilden. Den här klänningen finns ingen bild på modellen, utan bilden på hemsidan såg ut så här. Så att jag chansade lite, men det känns ju verkligen som att den sitter som den ska ändå. Också så här luftig, skön, söt. Ja, klänning nummer 3 också bra. Jag är faktiskt chockad, alltså jag är så chockad. Och alla de här klänningarna kostade i snitt 100 kronor. Vi kör klänning nummer 4. Nej men snälla. Klänning nummer 4. Det är en lång klänning med, ja men liksom avdelat eller vad ska man säga. Och toppen är ganska så här lös, också omlott. Och ett litet skärp man kan knyta. Inte heller genomskinlig. Alltså jag vet ju inte hur det ser ut i kameran, så att jag hoppas att den inte är det i kameran heller. Men när jag sitter i spegeln så ser den inte genomskinlig ut. Alltså den här var så skön. Materialet är jättemjukt och den är helt, alltså den är luftig. Och det, alltså materialet, det är det sjukaste jag har känt. Det är så lent.
Hade inte midsommar redan varit så hade jag haft den här. Alltså den är så fin. Jag lägger in bild på hur den såg ut på hemsidan här. Det enda som jag tänkt på när det gäller bild vs verklighet är att skärpen är lite korta. Men annars så, det är verkligen superfint. Klänning nummer 4 också stämmer med bilden, stämmer med hemsidan. Rätt storlek, alltså det är, ja, det är för bra för att vara sant. Jag är så sugen på att höra vilka era favoriter är sen också. Men kolla klart, det kommer några klänningar till. Så ja, supernöjd, superfin. Så vi kör nästa klänning. Ännu en klänning. Och den här gången en kort klänning igen. Som är... Alltså axelbanden går liksom igenom den här. Och sen knyter man åt här. Så det var lite smidigt. En lite kortare klänning. Luftig. Absolut inte genomskinlig. Återigen det här jättesköna tyget. Alltså jag vet inte vad jag ska säga. Jag tycker att alla klänningar är så jäkla fina. Jag trodde ändå att jag skulle liksom broasta lite. Och att jag såhär, med vissa klänningar, jag är inte klar än. Men ändå så trodde jag trodde inte att det skulle vara så här bra. Alltså jag hade aldrig vågat hoppas att det skulle vara så här bra. Men nu är vi igenom 1, 2, 3, 4, 5 klänningar. Så vi är nästan igenom hälften då. Så, och jag sa ju det, jag är glad om 50% av klänningarna är fina. Så ja, vi är väl igenom de 50 nu. Så vi får väl se. Gud, jag kommer att ha så mycket på mig nu. Och jag är så glad för att nu när det har varit så himla varmt här. Och man ska åka in till kontoret. Och så vill man vara lite fin. Men man vill inte ha någon som sitter taj, som sitter åsittande. Man vill inte ha något långt. Alltså, det här kommer att vara så perfekt. Det är verkligen okej för ett kontor. Fint, men luftigt, skönt. Jag behöver inte svettas. Förlåt att jag kollar i viewfinden hela tiden. Men det är för att jag kollar hur jag ser ut. Ja. Butik. Vi kör nästa. Klänning nummer 6. Eller? Ja. En röd klänning. Omlott. Som alla andra. En omlottklänning. Knytning i sidan. En liksom volang grej här på kjolen. Inte genomskinlig vad jag kan se. En lite längre kjol. Eller så halvlång. Nedanför knäna precis. Och här klipper jag in hur bilden, modellen ser ut. Jag tycker att det är verkligen precis som på bilden. Alltså jag tänker så här. Jag vet ju inte hur de här kommer klara av att tvätta och sånt. Jag kommer tvätta i 30 grader. Kanske till och med hand. Det finns ju så handtvättsprogram på tvättmaskinen. Kanske att jag till och med gör det. Så att jag vet ju liksom inte. Jag kan ju inte säga hur kvaliteten är. Och hur länge det kommer hålla. Men jag tänker också så här, vad kan man förvänta sig för 100 kronor per klänning? Så jag är jättenöjd och så hoppas jag verkligen att de håller några tvättar. Att de i alla fall håller, ja självklart den här säsongen. Det vore ju kul om de höll en säsong till. Men jag har inte jättehöga förväntningar på kvaliteten. Absolut inte. Inte alls för urringade sitter en... det är liksom så sitter en liten söm här. Och det tänker jag att det kan man ju också se dit på sina egna klänningar om man skulle ha en omlott som är lite för stor. Ja, vi kör väl nästa. Vi ska se. Jag har kvar nu en till röd, en gulaktig, en grön, en lila och en blå. Jag tänker att vi tar grön. Ses när jag har en gröna på mig. En blå. What? Återigen, omlott och knytning här. Och den här klänningen är lite kort för min smak. Den är liksom, alltså böjer jag mig fram nu så visar jag så. Men ingenting som inte går att lösa med lite cykelbyxor. Den är inte genomskinlig, annars väldigt så här, ja men luftig och mysig. Jag tycker den stämmer ganska bra överens med bilden också. Jag klipper in den här. Och ja, inget att klaga på. Det här tror jag dock kommer bli en klänning som jag använder lite mer, som jag kanske använder hemma. Eller när vi är ute med båten. När man liksom har bikini på sig och det inte gör någonting. Att den är lite kort. Så jag tror att det här kommer bli mer en... Fast den är fin. Det kanske inte alls det kommer bli en. Jag tar tillbaka det.
Den här är jättefin. Alltså, när jag drog ner den lite så här också. Jag hade liksom pluffat upp den lite mycket. Men när jag drog ner den här så var den... Nu är den inte alls lika kort liksom. Den är fortfarande lite så här böjd fram. Men om man tar cykelbyxor så borde det inte vara något problem. Ja, okej. Okay. Jag kommer kanske använda den på båten också. Men det kommer nog inte bli en så här skit- och slängklänning som jag ändå trodde först. Jag tänker så här att jag... Om alla produkter finns kvar och sådär, så länkar jag dem i beskrivningen och så skriver jag även vad jag har för storlek i allting. Jag sa det i förra vloggen att när jag beställde det här så la jag först alla klänningar jag tyckte var fina i varukorgen. Och sen bara började jag rensa, så sen tittade jag recensioner, jag tittade på kundernas egna bilder de hade lagt upp. Och jag zoomade in jättemycket för att försöka kolla så att tyget inte var så här, ja men det man inte tror. Och så rensade jag bort och så rensade jag bort lite som var så här väldigt lika. Även om alla de här är väldigt lika. Och så slutade det upp med de här 11. Så att jag har verkligen försökt göra den researchen jag skulle innan. Så på ett sätt är jag glad att allt sitter så bra. För då stämde det ju verkligen det jag tittade. Och jag tittade jättemycket på ja men folk som hade liknande kroppar som mig. Som vad de hade för storlek. De la upp bilder. Och om folk sa att det var små i storleken, stora i storleken. Och när det gäller såna här klänningar så gör det ju ingenting att de är lite stora tycker jag. Jag tycker verkligen inte att det gör någonting. Så att jag tror att jag oftast ja men, gick upp en storlek för att liksom gardera mig. Men jag tittade väldigt mycket på recensionerna. Så kolla i beskrivningen om ni är sugna. Så hoppas jag att jag kommer hitta allting till er. Vi kör nästa. En till grön klänning. Dock lite annorlunda, det här är en skjort, se att det är en skjortklänning här. Och knytningen är liksom som så att den sitter fast i resåren. Så när man knyter så drar man åt resåren. Den här klänningen är ett material som jag inte uppskattar på sommaren. För det här är ett material som, jag vet inte om det syr, alltså det känns nästan fuktigt nu. Och när jag sitter i det här sen så kommer rumpan vara helt skrynklig som den redan är. Jag vet inte om det syns i kameran. Alltså klänningen i sig är superfin. Jag älskar verkligen det här korta, alltså knytningen, den är jätte... Oj, här måste jag knäppa. Ja, skitsamma. Här ska jag knäppa också. Den är så här luftig, skön, alltså den är jättefin. Men... den är redan nu skrynklig och när jag tog ut den ur förpackningen så kändes den fuktig. Vilket inte känns så fräscht. Och sen armarna är så här uppvikta här. Inte genomskinlig heller vad jag kan se. Jättefin, jag kommer använda den, det är inte så. Men ni vet när man åker in till någonting, har suttit i en bil. Och, eller om man sitter och äter lunch eller vad som helst. Och sen när man ställer sig upp så är, jag vet inte om ni ser här ner till, men den är jätteskrynklig. Så jag tror att den här blir skrynklig lätt. Men ändå fin, alltså jättefin. Jag tycker att, om jag klipper in bilden här. På bilden så tycker jag att tyget såg ut att vara lite annat än vad det här är. Det här tyget är men lite tjockare. Jag tycker att på bilden så ser det ut att vara lite tunnare, lite mer... Ja, jag vet inte hur jag ska förklara. Och jag knäppte upp den här knappen för att om jag knäpper den här så tycker jag att urringningen också är... mycket högre upp än på bilden. Så att den här är väl typ, alltså den är knappt ens olik den på bilden. Men jag måste ändå säga att det här är den som är minst lik bilden av alla jag har provat hittills. Jag har 3 klänningar kvar. Så vi kör nästa. Nej men snälla. Nej men snälla. Den här är så fin. Kolla vid bröstpartiet. Det här är ju jätteinne nu. Och det är ju så himla fint när det är med lite så här rynkat och format efter bröstet. Och sen är det ja, med 2 puffärmar. Och alltså ryggen är också jättefin. Här nere finns det också en slits, vilket jag gillar skarpt. Jag tycker att det är jättefint med slitsar. Jag tror inte att den är genomskinlig, men jag vet inte. Också så här skrynkligt tyg tyvärr. Men wow. Wow, wow, wow. Det här är helt otroligt. Alltså, jag har 2 klänningar kvar och alla är jättefina hittills. Och den sitter liksom inte åt. Det här är en sån, det är en dragkedja bak.
Och jag tycker inte att den sitter åt här. Det är ändå liksom lite, det är stumt tyg, men det är ändå lite liksom luft. Jag hatar så, alltså jag avskyr när det sitter åt runt magen. Det gillar jag inte. Den var jättefin framförallt här vid bröstet. Alltså wow. Nu är det bara två kvar. Jag är så himla taggad på att få lägga upp den här haulen och få se era reaktioner och säga vad ni tycker. Och få sitta tillbaka, för nu har jag ju provat och liksom typ glömt bort vad jag har provat. Så det ska bli kul att kolla tillbaka också. Och sen är jag spänd på att se hur det här ser ut när jag redigerar sen. För jag vet ju hur jag ser, men hur det ser ut så här i verkligheten. Men jag vet ju inte hur det ser ut i kameran. Så det är jättekul om jag har stått och sagt så här: det är inte alls genomskinligt. Och så ser man allt på kameran. Men jag hoppas inte det. Och jag tycker verkligen att bröstpartiet och verkligen den här slitsen är jättefin. Det här hade också kunnat varit, det här hade också kunnat varit en bra kandidat till midsommar faktiskt. Jag tänker att till den här klänningen ska jag prova koftan jag har beställt. Jag beställde nämligen en sån här vit, lite kortare kofta. Och de två sista klänningarna har så stora armar, så att vi testar koftan med den här klänningen. Och så ser vi. Snöret ska liksom sitta igenom så. Så. Men jättefin! Om man vill ha den uppknäpp så får man nästan ta bort snöret helt. Men den här passade ju jättebra till den här klänningen också. Den är så kort. Stickningen är liksom, men ganska grov stickad, eller vad säger man. Och den är lite liksom tajtare här. Så man kan dra upp den och den sitter kvar. Det tycker jag också är skönt. Att man kan välja. Gud, det här, alltså den här outfit. Glöm det jag sa om midsommar. Det här hade varit den perfekta midsommarklänningen. Jag känner mig så fin. Men okej, två klänningar kvar. Vi kör. Vi kör. Ja, också en lite mer annorlunda. Den har sånt här... Jag vet inte riktigt vad det här heter, men sånt här stretch. Två jättefina puffärmar. Och också lite kortare. Flow, jätteskönt material. Och alltså den här färgen. Den poppar verkligen. Jag känner mig så fin. Jag hoppas att den här färgen verkligen kommer fram i kameran. För det är den perfekta lila färgen. Jag har glömt att jämföra nu, känner jag. Väldigt lik med, alltså precis som på bilden, köp in den här. Jag tycker att det här tror jag kommer göra lite ont. Alltså den här är så, den sitter åt ganska mycket. Jag tror att jag kommer störa mig på den. Den sitter åt ganska, alltså ja, det här kommer kännas tror jag. Och den är ganska varm, alltså jag blir så himla varm så lätt. Den är väldigt varm så här. Men alltså den är jättefin. Jag kommer säkert pina mig, jag har den. Men det här känns redan av. Den här resåren. Jag känner redan av den. Så ja. Vi får se. Men alltså nu har vi kommit till den sista klänningen. Det är en kvar. Och det är den jag trodde minst på. Den tänkte jag så här, ja, den här kommer jag få ha hemma i trädgården. För att jag tänkte att tyget inte... Ja, ni ska få se. Jag tror dock nu när jag ser den. Att den kommer vara fin. Vi kör... The final dress. Är ni redo? Hörrni, det här är ju samma som de blå. Ser ni? Den här blå som jag sa att jag skulle ha på båten. Att den var kort. Det är samma. Jag dubbelkollade nu och de heter exakt samma sak. Jag har missat det helt. Varför jag inte trodde att jag skulle gilla den här var för att vi klipper in bilden här. Jag tyckte den såg lite så här blek ut. Alltså jag tänkte att det här kommer vara en sån här klänning som... kommer och så är det liksom skittaskigt material och inte alls. Men jag chansade ändå för jag tänkte att klänningar ut när man håller på ute i trädgården funkar ju också. Men ja, nej. Sista klänningen och den var också fin. Men det här var ju verkligen exakt samma som den blå. Som jag sa, alltså jag tycker att den är lite kort för min smak här bak. Men alltså absolut inte när jag står så här, utan det är mer när man ska göra saker. Jag kommer känna mig lite, men jag har alltid cykelbyxor under också så att om jag har det så kommer jag känna mig trygg. Men, nej, sista klänningen också fin. Alltså, här har vi dem. Alla klänningar.
Vad tycker ni? Jag är så taggad på att höra vad ni har tyckt om allt. Kommentera gärna så här, tyckte ni någon var inte alls fin? Om ni nu tyckte någon var fin, vilken var finast? Och vilken var er favorit? Och ja, jag är jättetaggad på att visa det här för er. För att jag är helt chockerad över hur bra jag blev. Och jag är helt chockerad över att jag har 11 stycken sommarklänningar som är jättefina. Den enda som jag känner nu efterhand inte var bekväm, det är den här lila som jag hade nyss. För den satt verkligen åt här. Och jag kommer mycket mer sträcka mig efter såna här i garderoben. Det känner jag verkligen på mig. Och den här gula med slitsen, alltså den var så fin. Den tror jag dock att jag kommer ha lite mer för finare tillställningar, eller vad man ska säga. För att det är ju så mycket tillställningar nu för tiden. Ja, kommentera vad ni tycker. Alltså gud, jag är helt extas. Tips. Gå in på Shein, kolla i min beskrivning och gå in på länkarna och beställ ni också. Det tog ju för mig nu, jag beställde på min födelsedag, så den 16 juni beställde jag. Och idag är det den 29 juni, jag hämtade paketet igår den 28, så 12 dagar tog det att få paketet. Så beställer ni nu så hinner ni liksom få till semestern och allting. Det här är ju verkligen, kan man ens ha samarbete med Shein? Jag tror inte det. Det här är absolut inget samarbete i alla fall. Utan jag är bara så chockerande positivt överraskad över det här. Nu ska jag sätta mig och jobba och sen bara redigera den här haulen så att ni får upp den så fort som möjligt. Jag förstår ju om ni inte är lika exalterade som jag för att det är min garderob, men ja. I alla fall taggad på att höra er åsikt, så kommentera. Jag kommer inte skicka tillbaka någonting, så att ni behöver inte skriva så här vad jag ska skicka tillbaka och inte. Men jag vill ändå jättegärna höra vad ni tycker. Så glöm inte att kommentera och glöm inte att gilla videon, för det hjälper mig jättemycket. Och glöm inte att prenumerera, för det hjälper mig också jättemycket om du inte redan gör det. Och om du prenumererar så är jag jättetacksam för det. Så ja, vi ses nästa gång jag uppdaterar. Det blir en vlogg där vi fortsätter på terrassen. Men tack för att du tittade på den här videon. Och jag hoppas att ni tyckte den var bra. Vi ses nästa gång jag uppdaterar. Hej då!